Hon vill återfå Kinas förtroende. Kinesiska statsstyrda medier citerar en fransk reporter som förnekar att folkmord äger rum i Xinjiang. Franska medier säger dock att den här reporten inte finns. Boeing uppmanar USA att inte skada handelsförbindelserna med Kina. Välkommen till Kina i fokus. Mitt i bojkotten säger H&M att man vill vinna tillbaka Kinas förtroende, men det verkar inte ha fungerat. De kinesiska motreaktionerna och bojkotten kom efter att H&M beslutade att inte använda bomull från Xinjiang på grund av oro över tvångsarbete. H&Ms nya uttalande säger att företaget är dedikerat till att återfå förtroendet från kunder, kollegor och affärspartners i Kina. Men H&M har inte bett om ursäkt för tidigare kommentarer om Xinjiang. Man säger inte heller att man ska återuppta inköp av bomull producerad i Xinjiang. Företagets ursprungliga uttalande om att inte använda produkten finns fortfarande på deras webbplats. Uttalandet säger indirekt att det respekterar Kinas lagar men också internationella lagar mot tvångsarbete. Kinesiska statliga medier har betecknat H&M som lögnaktigt och kineser säger på sociala medier att de kommer fortsätta bojkotta varumärket. Den kinesiska regimen misstänks ha skapat en falsk fransk reporter för sina statliga medier. Det kinesiska kommunistpartiets språkrör CGTN publicerade nyligen en artikel av en person som heter Lorraine Beaumont. Hon påstår sig vara kanalens franskbaserade frilansreporter. Hon skriver om Kinas Xinjiang-region. Beaumonts rapporter förnekar folkmord och brott mot mänskliga rättigheter i Xinjiang. Men den franska tidningen Le Monde skriver den 31 mars att ingen reporter med det namnet finns registrerad i den franska regeringens lista för journalister. En chefsforskare från den USA-baserade tankesmedjan NBR och en forskare från Frankrike-baserade Strategic Research Foundation hävdar att Beaumont inte finns. Beaumont skriver att hon är fransyska och att hon bott i Kina i 7 år, bland annat i Xinjiangs huvudstad, och att hon besökt regionen 2 gånger. Hon säger, jag anser att det Xinjiang som andra beskriver för mig inte är det Xinjiang jag känner. I sina rapporter hävdar Beaumont också att hon arbetat i Paris som journalist. Ytterligare ett språkrör för det kinesiska kommunistpartiet China Radio International publicerade en kommentar från Beaumont den 31 mars. Hon skriver att franska lagstiftares plan att besöka Taiwan är löjlig och uppmuntrar dem att avbryta utbytet med Taiwan. CGTN har nyligen fått tillstånd att sända på franska i Frankrike. Boeing uppmanar USA att hålla frågan om mänskliga rättigheter åtskild från handel med Peking. Boeings vd säger att företaget inte har råd att utestängas från Kina. Boeings vd Dave Calhoun uppmanar USA att skilja på mänskliga rättigheter och handel i förhandlingar med Kina. Han säger att Boeing bör lämnas utanför bilaterala tvister och varnar för att företaget kan stängas ute från den kinesiska marknaden. Han säger till USA:s Chamber of Commerce Aviation Summit: "Vi måste fortfarande bedriva handel med vår största partner i världen, Kina." Boeing och den europeiska rivalen Airbus säljer vardera ungefär en fjärdedel av sina flygplan till Kina, som nu är världens största marknad för inrikesresor. Kina har uttryckt oro över Boeings 737 MAX som inte tillåtits flyga under nästan 2 år efter 2 krascher med dödlig utgång. Plantypen godkändes återigen för flygtrafik i november, men Kina har sagt att man kommer ha en steg-för-steg-strategi innan jetplanet godkänns. Samtidigt växer farhågor över att Peking kan utnyttja godkännandeprocessen vid ett diplomatiskt dödläge med Washington. Calhoun säger att Boeing inte har råd att bli utestängd från den kinesiska marknaden. Han säger att deras konkurrent Airbus då kommer att utnyttja det. Nyligen belyste det amerikanska handelsrepresentantkontoret de internationella handelshinder som det möter världen över. Det framhöll Kina som den största faktorn till problem för amerikanska företag och jordbrukare. Peking möter motstånd från västvärlden på grund av sin behandling av uigurer i Xinjiang, där mer än 1 miljon människor hålls i interneringsläger.
Men Kina avvisar anklagelserna och har varnat utländska företag för att beblanda sig politiskt. Tack för oss och på återseende.